Hörni, god morgon från en favoritplats. Vi har tagit oss till Ubud och de populära risfälten. Alltså det är så magiskt att åka här tidigt och bara vandra runt, hajka runt i soluppgången. Så fint. Alltså hur grönt är det inte? Alltså hur magiskt är det inte att komma hit så här alltså, tidigt? Det är så grönt och det känns så syrerikt så det känns som att jag inte ens behöver andas för att få i mig syre typ. Det är bara att typ strilar genom min kropp. Gud, söt det var. Den här var riktigt bra. En risfältskokosnöt från de här träden. Ja, vad sa hon att hon hissar ner dem med en rip? Ja, exakt. Jag frågade om de klättrar upp och tar dem. Men hon sa att hon på något sätt, jag fattar inte hur, kastar hon lasso då eller? Men hon sa att jag hissar ner dem med rep. I don't know. Åh, jävlar. Skål, älskling. Här har du ett bra liv. Det här är alltså Tegalalangs risterrasser och vilken otrolig plats det är. Den återfinns på UNESCOs världsarvslista och det är inte svårt att förstå varför. Som ni kanske vet så älskar ju jag och Lisa också att liksom skapa en förståelse för platserna vi är på. So when you pick, then you do by hand, you too much time. Yeah. Okej. Okay. Och liksom ta del av historien som finns. Och här har det varit så kul att göra det. Jag har pratat med liksom lokalbefolkningen som arbetar här och läst på lite grann. Och man bara, alltså det känns ännu mer upprymt att vara här efter att ha gjort det. Och man fylls av sån respekt för arbetet som läggs ner här. För det är helt otroligt. Och någonting som gör just den här platsen, för det odlas ju ris liksom överallt och framförallt i Asien. Men vad som är så speciellt här är det som kallas för Subak, alltså deras helt unika bevattningssystem. Det är ett system som uppkom för över 1000 år sedan, vilket känns helt sjukt. Men det de gör här det är att de inte bara vattnar liksom rötterna på plantorna, utan de har skapat ett sjukt komplext, artificiellt, helt ekosystem här. Där vatten från bergen flödar liksom i kanaler ner till risfälten och rinner ner längs med de här terrasserna och fyller hela fälten här med vatten. Och det är otroligt mäktigt att se det bara. Risodling här på Bali, det är verkligen någonting som är djupt förankrat i religionen och kulturen. Man ser ju ris som Guds gåva och alltså man behandlar den verkligen därefter, alltså med så mycket vördnad och så mycket respekt. Det här är liksom ingenting som man ser som bara någonting kommersiellt som man gör för pengar eller som på många andra ställen det görs väldigt industriellt, utan här är det till 100% ett hantverk och det är med 100% hjärta som allting görs. Det är väldigt häftigt. Och det här bevattningssystemet Subak som jag berättade om, det finns det alltså flera hundra av här på Bali på olika såna här odlingar och fält. Och alla de här systemen, alltså varje subak, sköts liksom lokalt utav bönderna på det stället. Men övergripande ansvar, eller vad man ska säga, har
vattentemplen och dess präster runt om på ön. Och allt vatten, eftersom att det här är liksom så otroligt religiöst betingat, så ska allt vatten flöda igenom tempel ner till fälten. Så det finns liksom ett stort tempel och många, många, många små tempel vid varje fält. Inget av riset som odlas här är för kommersiellt syfte. Alltså det är ingenting som ska säljas av det här riset, utan allt är bara för eget privat bruk. Och det är på liksom hela det här stora fältet, så är det massvis med familjer som har sin egna del, alltså sitt eget lilla fält på det stora fältet. Och hela familjerna hjälps liksom åt i den här processen. Och till varje familj så hör ett sånt här litet tempel. Så det kan man tänka när man går runt här och man ser ett litet tempel. Då vet man att okay, det där är en familjs liksom tempel och tillhörande fält. Det är otroligt häftigt och sånt som man absolut inte visste innan. Jag tänkte nog att ja, men det är klart att det här riset ska liksom skördas och säljas, men nej. Hur fint är det för dig så mycket? Det är inte bara risfält, det är så mycket växtlighet, alltså blommor och färger. Gud vad dålig att förklara. Lila, rosa. Carl von Linné som bloggar här. Frågar du dig, kan man ha toppen eller ska man ta något bättre skor? Nej, det är så turistanpassade. Men det är ju det, kolla. Och sen har man balansproblem, det får ju du ta ansvar för. Jag har ju också 20 kilo på ryggen. Eller måste vi gå dit? Nej. Jag vill ju inte gå till No. Vi testar. Aldrig sett en dalmatintupp förut. Som dessutom guidar dig. Vägvisare, vilket geni. Alltså jag får verkligen känslan så här att jag vill från och med nu äta upp vartenda litet riskorn som jag någonsin serveras. För att man får sån respekt för det här arbetet och hela processen. Om jag förstod den här fantastiska damen rätt, så skördar de 2 gånger per år. I alla fall när det kommer till det här vanliga vita riset. Sen så är det en längre odlingsprocess för det röda riset och det bruna riset och det som kallas för barley rice. Men i alla fall, processen ser ut som så att man börjar med att förbereda jorden. Och sen så sår man liksom frön över hela jorden. Och så tar det, om jag förstår rätt, ett par veckor för det att komma upp och bli typ som ett tjockt gräs. Och då tar man bort allt det igen för att sen sätta ner varje planta och ge det mer utrymme så att det liksom har plats att växa. Så då tar man upp allting igen och så för hand så tar man liksom varje planta och så sätter man dem i en rad och så sätter man en ny rad och så bara fortsätter man så tills man har fyllt hela fältet. Och sen då när det är dags att skörda, det är ju inga maskiner som används överhuvudtaget, utan man skördar, då är det liksom lie fram och så kuttar man ner alla plantor och tar hand om det. Och när man sen då ska ta bort fröna från skälken så är det, återigen, det är manuellt. Då tar man en korg och tar upp liksom en bunt med skälkar och så slår man och ruskar de här skälkarna i korgen tills riskornen släpper. Och det här, alltså, gör man det här med en maskin, så läste jag typ 1 kilo ris kan man ruska loss på typ 1 minut. Medan 1 kilo ris så här tar flera timmar. Så otrolig respekt till dem verkligen. Och sen slutar du ju heller inte där, utan när du sen har ruskat loss och fått loss alla riskorn så är fortfarande skalet kvar. Så skalet ska ju sen bort och det vet jag faktiskt inte ens hur man gör, jag har ingen aning. Men alltså, ni hör ju vilket arbete det här är.
Och i princip varje riskorn har ju liksom varsamt hanterats. Så att lite mer mindful vill man bli när man äter ris från och med nu. Det är så svettigt. Det är så många trappsteg. Men det här har varit helt fantastiskt. Nu ska det bli sjukt skönt att bara sätta sig på moppen och låta vinden fläkta. Alltså fy fan vad skönt! Vad bra att det blir lite trappor. Ja. Det har gått. Nej, men det är skönt att få jobba. Men nu ska vi gå till ett annat favoritställe. Ett café som är väldigt mysigt. Och annars kör man oftast Vespan direkt till caféet. Men här får man parkera ner på gatan. Och så är det en mysig promenad dit. Vi var ju här för 4 år sedan med din syrra och hennes familj. Sjukt mysigt att vara tillbaka. Det jag älskar med det här kaféet är att det är så stilla. Det är bara grönt och kolla. Nej men, åh, det är så fint överallt. Och att det är så tyst från trafiken. För vissa kaféer som är precis in till vägkanten, alltså det är så hög ljudnivå så det är så skönt att hamna här. Vad mysigt att bara krypa upp här. Kör med bananvanilj. Oj. Alltså hur mysigt är inte det här stället? Det är så sjukt fint. Alltså den här utsikten. Det har nog aldrig tagit så länge. Nej. Att bestämma sig. Men alltså den här menyn är helt fantastisk. Jag vill ha dosa, jag vill ha smoothie bowl. Men jag lutar faktiskt mot att ta, jag har inte ätit pannkakor än. Vegan pancake stack. Hör. Den är enriched with moringa, stacked high with berry, banana, dragonfruit, chocolate, caramel, coconut sauce. Heavenly, heavy. Heavenly healthy treat. Mm. Jag tror inte jag kan motstå den där. Ska vi köra det? Båda två. Fira livet. Wow. Looks beautiful. Thank you. Ja, men berätta. Nej, men vi... Ska vi köra marknad eller? Ja, vi drar in till Ubud, in till The Busy Center och kikar in marknaden där. Ja. Så mysigt, de här gatorna känns som att inte så mycket har hänt på några år. Det är inne i Chengdu, det är liksom helt nya kaféer och butiker, men här känns det som förr. Det känner vi igen nu. Det är sinnessjukt varmt. Vi gör liksom lite pitstops på butiker bara för att få svalka oss i AC. Men jag vet inte, det är typ sämre för när man kommer ut så får man en sån här chock igen och så börjar det rinna på en gång. Nej, men här är det så brutalt varmt. Så här är det inte. Det står ju verkligen stilla här inne. Ingen vind och det bara steker. Men vem klagar? Nej. Okej, okay, we made it. Vi hittade till slut. Vi irrade runt lite här.
Lisa var för varm för att prata så jag visste inte ens vart vi var någonstans, men här är vi. Nu är vi här. Alltså jag älskar det så mycket linnebyxor. Ja. Jag vet inte om man hör, för nu är vi på den trafikerade gatan. Men alltså att gå på en sån där marknad är ju otroligt mysigt. Det känns fint att stötta liksom the locals, men det är väldigt intensivt. Så fort du visar liksom en glimt av att du är intresserad, då bara så. De låser in bara. Ja, oh, och det är good price och special for you, only for you. Men ja, det är charmigt och vi har hittat varsitt par byxor. Vi båda tog med linnebyxor som är alldeles för tjocka, så vi håller på att svettas ihjäl i dem. Så nu har vi köpt, ni vet, riktigt tunna. Vi kanske kan visa när vi kommer hem. Det kan vi. Ja, och jag köpte även en virkad kjol om en jättesöt gubbe. Jag fick så dåligt samvete så jag bara, ja men jag tar dem. Köpte jag ju mest för det. Ja, mest för det. Vi smälter. Så vi tänkte ta en islatte eller ismatcha på något café här. Det finns ju cirka 350 olika, nej kanske inte, men riktigt mycket fina kaféer, så det är bara cherry pick. Yes, please. Cheers. So we need it. So we need it. Det här kaféet måste vi verkligen gå tillbaka till, det heter Mudra Café och de har varje tisdag och torsdag live typ konsert eller spelning, lunchtid, fan vad mysigt, och det är så här handpan, väldigt mysig musik, så det måste vi matcha med. Deras mat såg sjukt. Ja, den såg så bra ut. Nu tänkte vi åka hem från Busy Street en kvart ut från stan, vart man får lite mer. Hello. Kolla svettfläckarna. Det var en säker tur hem. Home sweet home. Så skönt att komma hem till lugnet. Wow, dina nya pants. Feta, eller? Wow, skitmysiga. Alltså jag kom på, älskling, vi har inte sagt vart vi är. Liksom, vad vi gör här. För ni vet ju från förra videon att det har varit ett missförstånd och vi var tvungna att byta boende tillfället en vecka, eller 9 nätter. Och efter en natt kände vi så att nej, vi vibar inte med det stället, för det var ganska liksom hostelaktigt, vilket kan vara kul. Men passar inte oss att det är musik till 2 på natten, det är liksom lagas mat. Och, alltså lagas mat är inget fel på, men inte 1 på natten. Så vi kände det inte riktigt det vi vill ha just nu och kände in och tänkte det blir perfekt med en vecka i Uber. Så vi båda har varit lite hängiga och förkylda, så vi har checkat in här på ett Airbnb. Det här är en kvart utanför liksom Uber och det här är då en timme bort från Canggu, bort från havet. Så det här är omringat av, ja, risfält, djungel, massa vattenfall och inne i stan.
där är det ju bast. Alltså det är så mycket trafik, butiker, folk. Det är varmt, alltså det bara står stilla och kokar. Men det kokar av kärlek, alltså det är så härligt utbud. Det här är verkligen ett spirrig mecka. Det är yoga, meditation, mantra, kirtan, healing, kristallshop. Alltså det är verkligen fantastiskt. Men det är mysigt att bo så här utanför stan och komma hit för att det är lugnt och tyst. Och det här boendet hittar vi också på Airbnb. Det kostar typ 300 kronor natten. Det är en nice. Så här chansning. Det såg jättefint ut men det hade typ 2 omdömen eller något sånt. Ja. Men det är jättemysigt här. Ja, jättegoda de som jobbar här. Jag tror jag fått hjälpa dem ta ner kokosnötter och ja, det kan vi återkomma till. Det kan vi återkomma till hur det gick. Men här har de ett litet eget kök vilket är asnice och sen ett enkelt rum, stort badrum och sen är det så lummigt och grönt. Jag ska visa. Så direkt på morgonen så är det bara grönt. Väldigt mysigt. Och en god liten pool. Eller en liten liten. Och såklart risfält. Ja, här trivs vi sjukt bra. Lisa ska sätta sig med sin healingkurs nu. Jag tänkte sätta mig där borta. Luta mig tillbaka. Kanske läsa en bok. Kanske slumra till lite grann, vem vet. Sjukt skönt ska det bli. Nu är snart klockan 7 och solen håller på att gå ner. Vi tänkte ta oss in till stan igen för vi ska på ett kirtan-event, äta middag och bara mysa och njuta helt enkelt. Och alltså kirtan, det är bland det bästa jag vet. Jag vet inte hur många av er som har testat det eller ens vet vad det är. Jag kan berätta mer om det sen om det är så att inte många vet vad det är. Men ja, höjer ens frekvens något enormt och är bara så jäkla härligt och fint. Det ser nästan ut som att det ska börja regna. Det är riktigt gråa moln, men vi har ju såklart inga regnjackor med oss. Men det är varmt regn och det är bara att ta undan teknik och njuta av naturen, eller hur? Nu har vi... Nej, älskling. Åh, såklart. Nej. Det är vi som träffades förra gången. Ja. Kommer du ihåg det, vännen? Kolla vad liten. Hur kommer du ihåg? Och ni som är oroliga, vi tvättar alltid händerna efteråt. Och kärlek är det finaste vi har som vi kan ge. För det är klart att man ger. Ja, vad söt du var. Jag håller med. Ja, jag håller med. Vi har i alla fall bokat våra platser. Det börjar om en timme så nu ska vi bara... Här har vi våra biljetter. Ja. Stenar. 2 stenar. Miljövänligt och bra. Om man tappar inte, absolut inte bort dem. Men det är en timme kvar så nu ska vi bara gå ut på gatan och hitta någonstans vart vi kan äta middag och sen ska vi bara chanta, alltså sjunga ut mantran. Thank you.
God morgon! Vi ska precis hoppa på vespan här. Vi vaknade upp och bara var så sjukt sugna på kokosnöt och frukt. Och vi hade ingenting hemma, så att det var bara att pipa iväg. Det finns ju dock massor av kokosnötter här i trädgården. Det finns flera palmer som har jättefina nötter. Och jag sa ju att jag skulle återkomma till en liten kokosnötsincident. Och det var så att häromdagen så var ägaren till villan, tror jag att det är, han jobbar här i alla fall, var i trädgården. Och jag frågade honom, så här, pekade upp mot trädet och frågade om man kan plocka ner de där nötterna, om de är bra, om de är goda. Han bara, ja, det går hur bra som helst. Och så gick han igång på den där idén, sprang iväg och hämtade en stege och så klättrade han upp. Och han tog den stora, för det finns, ja men precis där finns det en stor palm och en mindre. Så han klättrade upp på stegen och sen liksom stamklättrade sista delen upp. Så att han var ganska högt upp. Och så började han plocka ner kokosnötter och så ropade han till mig och så här tecknade att jag skulle ta emot dem när han droppade ner dem från trädet. Och som sagt, det var rätt högt. Kokosnötterna är ganska tunga, de är hårda. Men det gick ändå bra liksom. Så jag fångade dem, tappade dem inte. Och tyckte väl att jag var lite skön typ. Och ja, fick väl hybris och tänkte att säga, men jag ska också ta ner någon kokosnöt. Men jag hade i alla fall lite självinsikt så att jag tog det mindre trädet. Så jag tog stegen, klättrade upp dit, hade med mig en kniv för jag tänkte att det var så man skulle ta loss dem. Men så visade han mig att man vrider bara på dem så här och så släpper liksom till slut den här lilla grenen, eller vad man ska säga, som kokosnöten sitter fast med i trädet. Så att jag skruvade, fick loss den första, det gick jättebra, droppade ner den till Lisa och så började jag skruva på nästa. Men den släppte liksom tidigare än vad jag trodde den skulle göra, så jag hann inte med att fånga den. Så istället så fångade jag den med mitt ansikte. Så den kom alltså som en typ skallning och bara puff, rakt i, ja men typ på ögat och över kinden. Så att jag var bara glad att jag stod kvar på stegen där. För att det blev en sån här riktig rekyl typ. Kokosnötter är ju obviously stenhårda och så fyllda med vatten. Och du trodde att... Och så stod ju han och så här kollade och övervakade också. Mm. Men jag tror inte han uppfattade att jag fick den i ansiktet. Utan han bara, no, now it's broken when it hit the ground. Next one, take a new one. Och jag var helt groggy där uppe till. Jag bara, I think I need to go down, I got it in my eye. Och han bara, oh, did you get the coconut water in your eye? It's very good. No. Ja. Så var det med det. Som skulle vara lite skön och bara filma mig, jag ska plocka kokosnötter. Mm. Och sen en minut senare så var ditt självförtroende där. Mm. Men du ska ta revansch. Det var en klassisk när hybris blir bestraffad. Så att nu sätter vi oss på moppen och så åker vi och tryggt och fint köper en kokosnöt istället. Ja, det Fan vad jobbigt det är att behöva säga det här igen, men vi letar efter våran drönare. Och det har vi gjort i, vadå, 40 minuter? Ja, troligtvis. Och din är en sån här, ramlat ner i liksom kanalen här och vi får ingen kontakt med den, så den måste ju vara i vattnet när vi... Det finns ju den här funktionen att den kan blinka och spela upp ett ljud. Och jag försökte sätta på den alltså direkt, men då stod det att den inte har kontakt med drönaren. Och det var mycket batteri, vi hade inte flugit länge. Så, och det var inget högt fall, så den kan liksom inte ha gått sönder av fallet. Det är 2 meter. Så det känns som att det är liksom worst case scenario som har hänt. Att man har haft sån jävla otur att den har slagit i
ett palmblad och ner i vattnet. Och därför är det ingen connection. Och då är den ju förstörd. Det är så strömt här. Det är så jävla svårt. Och vattnet är helt grumligt och brunt. Så. Får liksom något sån här fri passage här i vattnet. Då kommer den ju åka med jäkla fart. Ja, men det är det som finner överallt. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga, för att förra gången vi kraschade vår drönare i Portugal, det kändes omöjligt. Men vi hittade den på något jävla sjukt sätt. Men den här gången känns det, alltså det är helt kört. Sista location var här. Så då tänker vi att det är den här för att få mig under köjd. Det är här den har åkt i, ramlat ner och då missat marken och ner hit. Låt säga det. Jag tror inte man ser det, men det är väldigt liksom strömt. Det är verkligen push i kanalen. Så den är så lätt, så den har nog inte sjunkit ner. Sjunkit. Utan den har säkert åkt med. Men här är det en stor sten och säck. Och vi har känt där runt omkring. Den kan ju liksom inte ha åkt förbi. Och den har ju massa så här armar. Ni vet, alltså hur drönaren ser ut. Så det känns helt orimligt. Alltså varför hittar vi inte den? Den borde ju ligga här. Och vi har givetvis letat 20 meter dit, 20 meter dit. Det känns ju sådär att hålla på och liksom gräva med händerna när de bara, ja men ormarna borde inte vara där för ankorna har säkert gått där. Eller hur? Ja. När är det vi ger upp? Herregud. I think rest in peace, drone. Rest in peace. En timme på botten i den här lilla strömmen. Minneskortet är det vi bryr oss om. Den här är ju godnatt ändå. Och det är inte den vi bryr oss om så mycket. Liksom hade inte vi haft material i den så tror jag att vi hade gett upp. Vi hade inte letat så länge. Ja, herregud. Vad sjukt och vilken start på dagen. Ja, det där var inte enligt plan riktigt. Nej. Kan man säga. Men, alltså vi fick ut minneskortet. Mm. Det funkade. Alltså, det kändes som... Det är det vi brydde oss om. Men rent så här instinktivt så var det viktigaste. Det var det jag tänkte först. Ja. Och nu... Funkade det vi håller på att föra över filerna nu till hårddisken. Det är jag otroligt glad och tacksam över. Men ja, det materiella i sig, alltså det är klart det är så här. Det svider när saker händer. Mm. Och det kostar. Det gör det ju. Men det är ju minnen och sånt man är mest rädd om. Så vi är väldigt glada och tacksamma för det. Ja. Sen får vi se. About this bad boy. Ja. Alltså, kan inte ni bara tillsammans med oss, fingers crossed, och bara be för ett mirakel och att den här vaknar upp igen för att... Den låg länge och det var smutsigt, men hoppet är det sista som lämnar människan. Och alltså, jag har ju en gång när jag skulle luta mig över och spola, tappade jag ner toaletten och spolade min... Tappade du ner toaletten? Nej, vad sa jag det? Jag tappade ner mobilen i toaletten och försökte spola. Och så bara försvann den och sen kom den tillbaka i rekyl, heter det då. Jävlar. Och så fångade jag upp den och sen vart jag äcklad i samma sekund. Började spola den och tog handtvål och tvättade av den. Och den levde. Så att jag är ändå hoppfull. Men ja, jag orkar inte tänka så mycket mer på det praktiska vad det här innebär. Utan vi är tacksam för filerna och så får vi bara... Hoppas om vi har en drönare igen att det här aldrig mer händer. Mm.
vad nu som hände. Jag vet inte riktigt, men det var grejen att jag flög inte alls snabbt och jag flög ju lågt. Alltså jag var typ 2 meter ovanför backen. Och det jag skulle göra var att jag skulle filma ankor ute på risfältet. Alltså nu så här i efterhand. Jag hade filmat dem ovanifrån och sen bara, nej men det skulle vara, de är gulliga, det var kul att få dem från liksom sidan. Allt för djuren. Ja. Och så liksom så här, onödigt egentligen. Men i alla fall så skulle jag bara backa lite grann. Mm. Och den har ju sensor bak och fram. Men den varnade inte och plötsligt så måste den ha slagit i en palm. Mm. Alltså ett palmblad. För då gick den bara ner och sen måste den ha studsat och ner i. Och det var ju otroligt otur. Jag menar, den hade ju klarat hur enkelt som helst ett litet fall på 2 meter in i gräs. Det är ju inga konstigheter. Nej. Men att den hamnar precis i den där rännan, det är ju sjukt mycket otur. Men vad gör man inte för söta ankor? Ja, det där tydligen. Nu är de ändå värda. Gå och titta på dem nu, skulle tänka att det kanske var värt det. Eller? Mm. Och det som hände i Portugal, det var ju, då var det att batteriet var slut. Så nu har vi fått testa 2 olika typer av drönare och lyckor. Mm. Och så har vi begravt den i snön en gång också. Det har jag också hört. Det var med om mycket. Men jag tror att den har många liv. Ja, men nu, alltså, ni anar inte hur tomma vi är på energi. Alltså, det var så varmt och ansträngande i flera. Alltså, jag tror att vi höll på i 2 timmar. Och leta? Mm. Ja, tror du det? Ja, jag tror det. Med allt. I solen. Vi har ännu inte fått i oss den här jävla kokosnöten eller flug. Så nu alltså, drar vi till slut, utan drönare. Jag vadade ju fram i den här lilla kanalen. Och bara, du bara, fuck om du ormar. Stort, jag var utrustad med ett torkat palmblad som jag drog bort det här gräset med. Och bara vadade fram. Alla locals som kör förbi, de bara, alltså, vad gör han? Men folket här är så fint. Så många som stannar och frågar om vi vill ha hjälp. Och, ja. Men vad säger vi? Ja, hörni, håll dem här tight. Den och hur håller man tummen? Ja. Så. Tummar och korsade fingrar. Man kan ju göra så här, dubbelt upp. Korsade. Så åker vi efter fullt. Där har vi dem. Ja, vad ser ni? Det var väl där. Äntligen framme, älskling. Vad fan var det där? Alltså det där är den värsta trafiken. Någonsin. Ja, men det där är alltså värre än allt i Changu. Herregud, vilket kaos. Men det måste ha hänt någon olycka, ja, det måste eller? Ha varit någonting. Eller att det var någon ceremoni eller någon händelse inne i stan, att man hade stängt av gator och sånt, för att jag har inte varit med och liknande. Det där var helt sjukt. Ni vet när man har en sån här dröm när man ska till flyget, men det händer saker hela tiden så man kommer aldrig dit. Och det är så kändes det när vi satt nu på Vespan. Alltså liksom, ska vi aldrig få vår jävla kokosnöt? För alltså, det som brukar ta 10 minuter tog, jag vet inte vad, alltså det var verkligen stopp. Annars brukar man kunna zigzacka. Men nu känner jag att jag ser ljuset i tunneln och nu har vi kommit till lugnet. Här är det väldigt mysigt, den här gatan. Kolla, här är det liksom, alltså som ni ser så är det ju risfält lite överallt på Bali, alltså mindre risfält. Här har vi alltså ris. Fälts. Ja, licensierad risfältsexpert. Nej, men det är ju sådana här risfält, även om det är liksom lite mindre tappning överallt. Och tydligen så är det så att 20% av Balis yta är risfält. Det är ju rätt coolt. Nej! Tryck du ner den i hålet? Ja, men tydligen. Du och vatten idag. Too soon.
nu har turen vänt för jag fick så mycket kött i min. Alltså det, ja. Det är så tjockt och nice. Nu vill jag bara... Oj, vad mycket. Men något vi ska bli bättre på. Vi har köpt sugrör i bambu. Som vi alltid kan ha med oss i väskan för att säga nej till de här. Det är så onödigt. Och varje gång jag får en kokosnöt och det är ett sugrör. Bara, just det, de är hemma. Men snart kommer vi in i det. Det här är exakt vad jag behöver just nu. Om du skulle behöva välja en frukt resten av livet, är det enda du får äta. Du har 10 sekunder. Nu! Då måste jag varje gång. Perfect! Thank you so much! Nu är 10 minuter. Ja, jag skulle fråga om reglerna. Nej! Det här är en blå person som håller på så här. En Nej. Gul hade jag svarat direkt. Mitt svar är mango. Mitt svar är papaya. Vad är ert? Vad då men? Jag tänkte fråga om det är så att jag måste förbereda frukten varje gång. Herregud. För att det är lite meck att skiva upp en mango. Du ska ha en assistent med dig. Inte med allt vi kan ha på tallriken. Vem tror han att han är? Hörrni, det finns så otroligt mycket vi har velat visa er här i Ubud. Alltså både gamla favoriter, men också nya saker vi vill upptäcka. Men jag tänker att det räcker kanske för den här gången. Jag tror vi hade kunnat göra utan krydd en 3 timmars vlogg härifrån. Ja, lätt! Men tack och lov ska inte vi lämna ön, så det får bli en annan gång. Det är bara en timme från Canggu, vart vi kommer åka tillbaka till. Så det kommer vi får... en massa fler tillfällen. Då får ni hänga med. Ja, och hörni, tusen tack för att ni har hängt med oss den här veckan och ända in i slutet. Alltså så mycket kärlek för er. Ni är fan bäst. Ja, har ni gillat den här videon får ni jättegärna visa oss det med en tumme upp. Och klicka på prenumerera så blir vi så otroligt glada. Ja, tills nästa gång vi ses. Ta hand om varandra, njut av livet, andas frisk luft, ni vet. Må bäst ska ni göra. Puss, puss.